Kan jag ta en tåbreak här eller? Hinner jag? Här, jag lägger mig, jag ska på tå, jag har pissat på mig. Någon av er kommer bli knockad tror jag, av Red Zone. Fucking what, mate? Seriöst? Maddy, har du rekorden på det där? Va? Har du rekorden på det? För jag är inte där. Nej, kom tillbaka, kom nu. Jag är här. Bilen exploderar, Amador. Alltså, va? Alltså, va?